och korta upploppen. On your marks. Där skjuts 800 meters finalen iväg. Det är belgiskan Aikens som går starkt, men så kommer Oscar Clark fram. Lägger sig sist. Ja. Inledningen här. Som annars har sprungit ganska offensivt under de här tävlingarna. Oscar Clark först med Aikens, Lamotte och Guerrero som nu går fram. Springer ganska yvigt med armbågarna. Guerrero kan ju vara gångbart på den här distansen. Oscar Clark ostört fortsatte framme. Väl samlat finalfält. Lamotte ser också ut och har bra klipp i steget där hon tassar med Oscar Clark precis bakom. Halva distansen då, 400 meter. Oscar Clark före Lamotte. Guerrero utvändigt. Kommer spanjorska nu fram i en attack kanske? Nej, hon avvaktar. Oscar Clark går ut och knuffar ut Lamotte där. Vill inte släppa förbi henne. När kommer någon i en attack? Kanske nu på det sista varvet när vi närmar oss här. Guerrero ser ut att slita en del nu. Oscar Clark i ledningen. Lamotte utvändigt. Mindre än 200 meter kvar nu. Oscar Clark har lett det här hela vägen och gör det fortsatt. Det är ingen som attackerar. Oscar Clark i ledningen när vi går in i den sista kurvan. Kommer Lamotte nu? Kommer Guerrero? Nej, inte ännu. Oscar Clark håller det här. Kommer någon in attack på slutet då? Kan Lamotte hota? Nej, Oscar Clark kommer att vinna det här. Vilken imponerande löpning av brittiskan som vinner för Lamotte. Och sen var det väl ukrainskan Lyakova som kom där och fixade bronset väl. Ja, imponerande löpning av Oscar Clark. Och precis så som jag skulle vilja att Andreas Kramer sprang det här loppet. Att ta täten och sen så hålla i den. Men Oscar Clark har uppenbarligen formen med sig in i det här mästerskapet. Och har möjligheten att bita ifrån när de andra attackerade. Oscar Clark guld, Lamotte silver och Lyakova fixar bronset till Ukraina. Ja, man väntade liksom på att någon skulle sätta in en stöt, men det var tillräckligt högt tempo för att de inte skulle orka fram. Sen springer hon ju smart och går ut och stänger ett par gånger, Oscar Clark. Ja, taktiskt väldigt väl löpt av henne. Man får ju göra det, man får ju inte liksom lite kroppskontakt får man ju ha i de här loppen. Och varför ge någon liksom den här ledningen av sig själv? Då får de ta en lång väg runt henne i sådana fall. Oscar Clark, Lamotte, Lyakova, 1, 2, 3 på 800 meter. Guerrero dog fullkomligt sista 150 meterna. Hon gick ut för att attackera, men sen orkade hon inte sätta emot. Slutar sist här. Spanjorskan.